konstverket. Jag vill att det ska förmedla en känsla av att man får ner ljuset och att det är som ballonger eller bollar som drar ner ljuset i innergården. Och att jag också tänkte på den här mannen som heter Larry som funderade hur det skulle vara att flyga iväg i sin solstol med ballonger. Och att han då flög iväg i solstolen och för att se världen uppifrån. Vi har konst på sjukhuset eftersom det är det dyrbaraste vi människor har. Både våra besökare, vår personal och våra patienter har behov av den själsliga stimulans som konst kan ge. På Örans sjukhus har vi på kulturförvaltningen i samarbete med Locum tagit fram 5 stycken permanenta konstnärliga gestaltningar. Vi står bredvid en av dem här, ett konstnärligt utformad tegelmur av konstnären Lillemor Pettersson. Här vid ambulansentrén till Sankt Görans har vi också en ljuskonstverk av den tyska konstnären Achim Kobe. Vi planerar även för installation av en 8 meter hög skulptur av konstnären Linda Bäckström. Invändigt på sjukhuset kommer vi att installera ett konstverk av Disa Rytt som består av speciellt framtagna ljusarmaturer och vägghängda skulpturer. Och vid hisshallarna i byggnad 20 kommer vi att ha en hängande skulpturgrupp i en ljusschakt som består av tusentals färgade glaspärlor.